Jag står utanför Borås tidningstryckeri för att idag är det en liten historisk dag här. Det är nämligen så att det kommer ut en ny gratistidning, Extra Borås. Det är Borås tidning som står för den. Och vi tänkte att ni skulle vara med från ax till limpa när det gäller den här tidningen. Häng med in, det blir historia det. Erik Klevberg, redaktör för Nya Tiden. Nu står du med det nya exemplaret här. Vad säger man då? Jag är ju jättestolt över det vi har åstadkommit, såklart. Men det här är första numret. Nu är det nästa vecka på det igen bara. Ja. Kommer vi ut igen. Så att, men jag är jättenöjd med den här starten som vi har fått. Vad är meningen med tidningen nu? Ja, meningen är ju att vi ska vara en... Det är ett komplement till Borås tidning på många sätt, men det kommer också vara en ny tidning för boråsarna som vill ha koll på vad som händer i stan. Och i mer ett ett framåtblickande fokus till skillnad från en vanlig dagstidning. Då. Ja. Mer lättläst på innehållet, blir det lite reportage och mycket annat? Ja, vi kommer kunna bjuda på lite längre reportage i den här tidningen, men... Det blir ju lite mer lättsmält kanske presenterat och aningen kortare texter än i en vanlig morgontidning. Men det ska ju vara enkelt att läsa det, men samtidigt ska det vara intressanta artiklar. Så vi tummar ju inte på den kvaliteten ändå. Nu blir det ju lite konkurrens här, för nu kan jag komma ut 3 stycken gratistidningar. Ja. Hur går det? Nej, det gäller att ha klorna framme. Ja, alltså vi känner oss trygga i det vi har gjort och är jättestolta över det. Och jag tror inte att om vi sköter våra kort rätt, så tror jag säkert att vi kommer att stå oss bra här. Ja, nu är det ju en liten trend här att sådana här gratistidningar har en tendens att öka överallt. Mm. Ja. Och de berättar precis så här att
Det är den enda i tidningsbranschen, så går gratistidningarna uppåt och de prenumererade tidningarna går neråt. Så att det är väl, det kan väl vara en framtidslösning för den tryckta tidningen. Hur många når ni? Vi når drygt 46 000 hushåll i Borås. Boråsområdet, det är hela Borås stad i stort sett. Mm. Vilken dag i veckan får boråsarna vänta på den här brevlådan? Onsdagar kommer den, så imorgon då första numret. Sen varje onsdag kommer den med posten.